ต่อไปคุณเราเรียนไปคุณเนี่ยMan får inte service när man är hemma, vet du. Ja. Bosse säger att du behöver inte gå upp, säger han. Men jag säger att det är så skönt att gå upp och sen just det där att den kan få gå och lägga sig i stugan efteråt. Ja, det är skönt. Jag tänkte det i morse när jag vaknade. När klockan ringde i morse kändes det väldigt skönt att sova om igen. Jaha, det, ja visst. Tänkte, det är det skönt, tänkte jag. Det hade varit skönt att gjort det i alla fall. Förr har jag ju aldrig gjort det. Gått och lagt mig igen, men det gör jag inte. Det lägger mig i stund. Ja, ja. Tidigt så. Det är fint, det var fint nu i alla fall på morgonen. Ja. Var det? Det blir solen går snart upp den. Det är klart på öster så det kanske blir fint. Hörde du igår kväll hur det skulle bli? Nej, jag tror inte. Jag kommer inte ihåg det i alla fall. Nej, jag tror inte vi hörde det. Hur är det nu inte? Vi fick ju främmande ut av Britta Ingvar. Ja, jag hörde han sa det. De åkte förbi oss oss med, tror jag. Tuta. Ja, han sa att han såg det. De tyckte ni hade gjort stuga så fin. Kunde man se det? Ja, det kunde man se, ser du. Vi såg att ni hade målat. Ja, det är bra mål på den här gången. Ja. Inte på... Inte på nej, men de såg väl det. Ja. Den är ju inte nog måla resten heller. Jo, den har sedan söder och den mot väster. Ja, men söder, det är väl den ni har målat. Ja, just den gaveln där, ja. Den hade vi typ brädnar på. Ja. Likaså brädnar mot öst, eller väster också, då borde man också byta den. Ja. Det ser ut som du växer upp liksom, ur ingenting här. För att först så filmar jag ifrån, bort från Sås och bort dit, ja. Och sen så stängde jag av den sen, men jaha. Det gick nog bra med det. Att han går in igen. Ja, just, vi säger så. Ja, hej då.